upp i 20 prenumeranter på YouTube. Jag har nått 50 prenumeranter. Jag har kommit upp i 70 prenumeranter. Alltså det är så nice. Yeah, jag har 100 prenumeranter. Tack så jättemycket. Att jag har 100 prenumeranter. Alltså jag vet inte vad jag ska säga. Tack jättemycket. Okej, okay, inte shiny. Eller jo, jag fick 100% shiny! 100% shiny! Skojar du? Oh my god! Raketen! Oh my god! Jag är inne i raketen! Oh! Jag är uppe i raketen! Oh my god! Oh my god! 360 no scope!